my God. Dale pinta palo, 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 palo. Dale pinta palo, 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 palo. Dale pinta palo, dale. Just nu jobbar jag för SVT och kommer att koreografera ett nytt dansprogram som sänds senare i vår. Och jag är så excited och jag kommer att boka Irma och Benzo, två fantastiska dansare som har jobbat med TV innan och som jag vet kommer att passa perfekt. Så jag kommer att ringa upp dem nu och berätta de goda nyheterna. Palo, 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 palo.